Jag befinner mig i Lund just nu och här springer jag på skaparen av boken Tokiga bibelord. Han står här, Jakob Ståhle. Och jag kan säga det att man tänker sig bak i tiden. För att vad jag för mig så skrevs i Bibeln 3 år efter liksom det där hände. Och folk har alltid liksom byggt på och skarvat. Så man undrar hur mycket som stämmer sedan originalet. Och jag blir lätt chockad över alltså att det som finns i den här boken, det finns i Bibeln. Kan du ge en exempel? Absolut. Vad tycker du, ska vi gå på kapitel lagen kanske? Eller slaveri eller kannibalism? Kannibalism, det var ju helt att man kan inte. Och det står i Bibeln. Ja, vi ska se här. Lyssna på det här. Här är först ett från lagen då. Snopen som tog snoppen. Ni får se bilden här också. Då står det så här. Om två män råkar i slagsmål och den enes hustru skyndar till för att hjälpa sin man och sträcker ut handen och griper tag om könet på den som slår hennes make, ska du utan förskoning hugga av hennes hand. Det är rättvist. Så ska det vara. Vi går till kannibalism. Okej. Okay. Och här, det är ett helt kapitel med kannibalism såklart. Men vi tar den här fair trade mat. Fair trade mat. Ja, då är det två mödrar som de har råkat i bråk här. För den ena säger, vi kokade min son och åt. Men dagen därpå när jag sa, nu tar vi din son och äter honom. Då hade hon gömt undan honom. Vilken elak mamma. Jaha, ja, man blir ju lätt chockad, men så är det faktiskt. Tokiga bibelord, Jakob Ståhle. Det är bara att kolla i bokhandeln om ni vill ha lite chockerande uppgifter som ni kanske inte känner till. Ha det så bra där ute. Hej på er.